abonnenten du försöker nå. Hallå? Jag har dumpat många tjejer face to face. Smygit in en kommentar, jag behöver mitt space. Jag orkar inte tårar eller höra något bön. En gång bad jag polan säga att jag var död. Jag har dumpat många tjejer med postat brev. Det är inte du, det är jag som inte orkar mer. Och varje gång som det blir känslor vet jag att det har gått snett. Och det bästa sättet då är att dumpa sms. Fuck, nej, varför har du känslor för mig? Fuck, nej, jag ville bara ligga med dig. Jag får vänta tills kusten är klar och göra slut på sms och sen så byter jag stad. Fuck, nej, varför har du känslor för mig? Fuck, nej, jag ville bara ligga med dig. Jag får vänta tills kusten är klar och göra slut på sms och sen så byter jag stad. Dumpat många tjejer med att skicka en snap eller inte säga något och bli dömd som ett träk. Jag har postat dina grejer ihop med en present som inte dumpat dig men lämnar dörren på gläp. Jag har dumpat många tjejer med postat brev. Det är inte du, det är jag som inte orkar mer. Och varje gång som det blir känslor vet jag att det har gått snett. Och det bästa sättet då är att dumpa sms. Fuck, nej, varför har du känslor för mig? Fuck, nej, jag ville bara ligga med dig. Jag får vänta tills kusten är klar och göra slut på sms och sen så byter jag stad. Fuck, nej, varför har du känslor för mig? Fuck, nej, jag ville bara ligga med dig. Jag får vänta tills kusten är klar och göra slut på sms och sen så byter jag stad. Nej, varför har du känslor för mig? Fuck, nej, jag ville bara ligga med dig. Jag får vänta tills kusten är klar och göra slut på sms och sen så byter jag stad. Fuck, nej.